Det finns ett garantibevis på våran politik. Och det sägs att det är 93% av det vi lovade till valet 2006 att det faktiskt är genomfört. Är det sant? Ja, i meningen att det är genomfört eller påbörjat ett genomförande av. För att det är ju så att väldigt mycket av det som man gör i politiken, jag är den där otåliga typen, så jag tycker att det tar alldeles för lång tid många gånger. Men när man ska genomföra beslut så tar det i regel längre tid än vad man skulle önska. Men det stämmer att 93% av det som vi lovade inför förra valet antingen är genomfört eller det genomförandet är påbörjat. Och det tycker jag är ganska viktigt att tänka på när man väljer parti. Alltså vilka partier står upp för det som de har lovat. Inget parti kan lova att få igenom allting. Eftersom det inte ser ut i alla fall som om något parti kommer att få egen majoritet. Men att man har en förmåga att lägga balanserade förslag som kan gå igenom. Och att man faktiskt driver frågorna så att man ser resultat. För att få en valsedel genom människor som röstar är att man har fått ett förtroende och ett ansvar att se till att man gör sitt yttersta för att det ska bli verklighet. Vi har fått en beställning och den beställningen ska utföras. Det låter ju bra, för ett företag måste ju faktiskt kunna leverera och det måste ju ett parti också. Men nu är det ju så här att de här valaffischerna som vi har gjort, där du är med och ser ut och liksom stirra stint på faran i vitögat så att säga. Det är bufflar och det är hyenor och strutsar och gorillor och sådär. Och det verkar ju rent livsfarligt. Är du så tuff, tänkte jag säga? Ja, du skulle ha varit med på fotograferingen. Det tog ju en evig tid innan man fick den gorillan att sitta stilla faktiskt. Men till sist. Själva poängen med den här affischserien är ju att stryka under det tema som vi har, nämligen ett mänskligare Sverige. Och det finns ju väldigt mycket, eller många områden där du och jag genom vårt sätt att bete oss gentemot människor i vår omgivning bidrar antingen till ett Sverige som är lite mänskligare eller ett Sverige som är lite hårdare och lite kallare. Och det finns ju en massa tendenser i samhället som kan handla om den där som bufflar sig fram, som går före och tränger sig fram på andras bekostnad. Den som sliter åt sig, likt hyenan, vad han eller hon kan komma åt utan hänsyn till människor omkring sig. Där finns strutsar i tillvaron som väljer att sticka huvudet i sanden istället för att se de barn som vi pratade om tidigare som drabbas av psykisk ohälsa eller välja att titta bort från psykiatrin när det är sånt som behöver åtgärdas för att vi ska få ett mänskligare Sverige. Så de här affischerna handlar ju om att understryka uppgiften att för Kristdemokraterna att vara partiet som kämpar för ett mänskligare Sverige. Och sen finns det ju då presenterat i en mängd olika steg vad vi vill göra, vad vi upplever som viktiga samhällsproblem som vi vill åtgärda och konkreta löften för sånt som vi kommer att arbeta för ska bli verklighet under de 4 år som ligger framför om vi får vara med och bestämma efter valet den 19 september. Ja, det är ju